Rekryterar ni ofta chefer internt eller hittar ni dem på stan så att säga? Mm. Vad krävs för att bli chef på Lyko eller få någon typ av ledarskap? Mm. Det är en bra fråga. Nej, men lite både och. Alltså jag tror man måste ha mixen. Historiskt sett har vi ju varit duktiga på att liksom plocka upp människor internt ifrån. Och det är ju väldigt många som har fått liksom göra en fin karriär. Och då, så här, då är kanske inte karriären utan möjligheten att liksom följa med bolaget. Mm. Och det är ju så häftigt att se. Det sitter ju så himla mycket liksom erfarenhet och kunskap i de personerna. Så de är ju tokviktiga för oss. Så där vill jag liksom, det måste vi fortsätta hålla den balansen. Och liksom fortsätta utveckla människor. Om man nu vill gå mot ett ledarskapshåll. Mm. Sen kan man ju få utvecklas på andra sätt. Man måste ju inte alltid bli chef. Liksom. Precis. Men sen behöver vi också mixa in lite grann med nytt. Liksom, för att vi står någonstans i, vi ska ju ta ganska stora kliv framöver. Och då finns det ju kanske erfarenheter och vissa kompetenser som vi saknar internt. Och det behöver vi ju liksom hitta utifrån. Man kan alltid tänka att man kan fylla på det där internt också. Men ibland tror jag att det är viktigt att få in några som vet och kan och har sett det på andra ställen. Mm. Så att man kan hjälpa till och ge exempel. Och liksom dra utvecklingen ifrån olika håll. Så att jag tror på den här mixen med liksom både internt och externt. Och det som är viktigt är liksom framförallt att man är intresserad utav att leda andra människor. Mm. Det måste ju liksom alltid vara A och O. Ja. Och till det då så måste det liksom finnas en nyfikenhet på sig själv. Mm. Och hur man leder sig själv. Hur jobbar ni för att, för en utmaning som många chefer har i sitt jobb är ju att man har en ledarroll där man ska leda sitt team. Men sen har man massa arbetsuppgifter som tar upp den större delen av tiden som man knappt hinner fokusera på det som är viktigast som faktiskt är att se och höra och jobba med sin grupp. Mm. Hur gör ni där? Har ni hittat någon balans eller något sätt att se till att man verkligen får tid för ledarskapet? Nej, det där är ju tokviktigt och jag tror att så här, precis som många andra organisationer så brottas ju vi med det där. Och nej, jag ska inte säga att vi har det. Vi har snarare liksom väckt dialogen kring att så här, ja, oj då, det är ju faktiskt det här det vi behöver. Just också för att vi kommer ifrån det här lilla företaget där man är van att springa på sjukt många bollar och bara liksom lösa dem. Ja. Så att, ledarskap i det har ju också varit att fixa saker eller liksom gå före och visa hur man gör grejer. Liksom. Mm. Så att det där är en av de absolut viktigaste sakerna nu, att hitta ja men allt ifrån så här forum, strukturer men också kanske ett annat mindset i hur man förhåller sig till just det här med chefskap och ledarskap. Och det är ju en förändring som vi behöver göra. Och jag tror ju just det som du säger, att så här, skapa tiden både för att finnas där för sina medarbetare men också för sig själv. Alltså skapa den egna tiden för reflektion. För om jag aldrig funderar över vad var det som gjorde att det där blev bra och det där blev mindre bra, då kommer jag inte göra saker annorlunda sen. Nej. Och där tycker jag, Rickard är ju, där är han en riktig förebild. Han är en sån där vd som inte är sådär upptagen. Sen har ju han stört mycket grejer som klart är jätteviktiga. Liksom. Ja. Men han finns, ta mig tusan, alltid tillgänglig. Han har alltid tid i sin kalender. Och det är liksom hans så här, taktik eller strategi i sitt egna ledarskap. Att så här, jag måste ju ha luft för att kunna vara tillgänglig för organisationen. För det är ju det som är mitt viktigaste uppdrag. Och där, det får jag verkligen credda honom för och brukar göra också, att han liksom alltid tar sig tiden i alla frågor och lyssnar när man behöver det. Även om han kanske själv ibland inte ens tycker att det är viktigt eller ens intressant. Liksom. Så är ju hans uppgift att kratta liksom, för att jag ska kunna göra ett bättre jobb, för då blir det ju bättre i förlängningen. Liksom. Och det där tror jag var en egen insikt, för den poletten trillade liksom hos mig själv också, kanske lite för sent, i mitt egna ledare. Ja, men just den där att så här, ibland kunde jag nog förr i tiden liksom prioritera bort så här, ja, men jag hinner inte med det där medarbetarsamtalet nu, för jag måste ju göra de här sakerna.
Och den är ju en jättekonstig prioritering. Ja. Liksom. Man måste ju alltid prioritera mina medarbetare. För det är ju det som är liksom, mitt jobb är ju bara att se till att kratta så mycket som möjligt. Så att de kan lyckas. För då lyckas ju vi som team med vår uppgift. Så det är liksom, tillbaka till, den blir liksom A och O. Att börja skapa tiden. Och att det är inte en full kalender som vinner i slutändan. Mm. Utan det är snarare liksom tom kalender och mer tid med sitt team. Men då i liksom effektiva samtal. Ja. Ja. Det är skillnad på snack och snack. Liksom. Ja, visst. Mm. Visst är det. Men jag tror många som känner igen sig i det där. Att man vet hur viktigt det är att prata med sina medarbetare. Men det är lätt att den där, ah, men jag måste göra den här. Jag skulle göra klart den planen. Eller andra saker som rent konkret går att ta på. Att det är så lätt att bortprioritera det som faktiskt är viktigast och just att finnas där för medarbetarna. Mm. Jag hade Kristina Hagström-Miljevska här i ett tidigare avsnitt som är också expert på liksom företagskulturer. Mm. Och vi pratade mycket om hur viktigt det är som ledning eller ägare att hela tiden ha kontakten med hela verksamheten. Ja. Och har man inte tid i sin kalender och gör man inte det målmedvetet, då det är ju jättelätt att bli uppbokad på möten och göra saker som där man helt tappar kopplingen till medarbetarnas verklighet. Mm. Det är supervanligt, tror jag. Mm. Jag tror också det. Och jag tror att liksom, en del i varför vi gör det handlar mycket om de här kortsiktiga belöningarna. Uh-huh. Att, så här, det är skönare att checka av på listan att det var det där jag skulle göra. Men att sätta det i relation till, om jag nu tar mig tiden att sitta ner här och prata och kanske liksom hjälpa dig att förflytta dig själv. Så kanske inte det får skitstor effekt idag. Men på sikt, i de där fem olika uppgifterna som du faktiskt kommer att välja att göra annorlunda, så kommer du få det. Ja. Och där är vi ju ganska dåliga på att liksom pendla mellan det kortsiktiga och långsiktiga perspektivet. Kanske ofta för att vi har lite för mycket på agendan och det är liksom mycket to-dos och sådana saker. Ja. Så det är väl också en sån sak som jag tänker är viktigt i liksom till den där leadership lead nu som lyssnar där ute. Att balansera det. Och vad är liksom effekten av det jag gör här och nu kontra på lång sikt? Vad är den långsiktiga målsättningen?